Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny adventskalenderöppning. Idag öppnar vi en vuxen adventskalender. Det här är alltså en 18 plus ifrån Satisfyer. Och Satisfyer har alltid två varianter. Och det här är alltså den som heter Satisfyer Deluxe. Jag har fått den här adventskalendern av en av mina absolut favoritställen på internet att köpa vuxenleksaker. Och det är ifrån Lastly. Och jag är jättetacksam att jag har fått den här och premiumannonsen utav dem. Och den här finns ju då, som ni förstår, att köpa hos Lastly. Jag har tyvärr inga reklamlänkar till Lastly, så jag kommer också länka den här nedanför på en annan hemsida om ni vill stötta mig och kanalen. Och jag tror kanske, om man har hängt här ett tag och tittat på förra årets adventskalenderöppningar eller följer mig på Instagram story och så vet ni att Satisfyer är ett av mina absoluta favorit vuxenleksaksmärken. Och de har gjort sig kända för att ha liksom mainstreamat lufttrycksvibratorn. Och om ni har samma könsorgan som jag har, då, nu vet ju ni för sig inte vad jag har för det, men om ni har de typiskt kvinnliga bitsen, så ska jag säga att ni kommer att uppskatta Satisfyern. Den är så nice. Och den här har jag som sagt fått ifrån dem från Lastly och jag är så tacksam. Vi har redan öppnat en stycken 18 plus. Och vi kommer öppna två till idag. Jag kommer alltså öppna premiumannonsen, eller premiumannonsen, premiumkalendern efter det här. Oh, det är också en hygienic seal, som man kan vara säker på, ni vet att ingen har pillat på den. Ah, det är kanske en sleeve. Okej, jag ska bara se här. Okej, så här var det alltså. Okej, många steg för att jag ska kunna öppna den här. Så här ser den alltså ut. Och jag har också köpt på egen hand en av den här och en utav premiumvarianten. De står här nere, för jag tror att ni, nej, det är premium som sticker upp här, men jag har en till utav varje här nere som jag kommer tävla ut till två utav er. Och men den tävlingen kommer jag i år att hålla på min Instagram. Så den kommer komma upp någonting nu i veckan eller kanske nästa vecka. Och så, men så att jag älskar Satisfyer och de var riktigt bra, riktigt fire förra året om jag får säga så själv. Så låt oss, åh gud, det här kommer ni bli tokiga på, att jag är så pillig med mina smycken. Men, låt oss öppna Satisfyers deluxe adventskalender. Och som sagt, ni kan köpa den hos Lastly eller så kan ni välja att köpa den via min reklamlänk här nedanför. Okej, nu ska vi se, lucka nummer ett. Jag har ju också öppnat en 18 plus redan i år och det är Naughty and Nice. Okej, här är det två saker. Eller så kanske det är en och samma sak. Oj, är det något här bakom? Nej, det var nog bara en brandad logga bakom. Okej. Först och främst har vi fått, nej, det här är Deluxe Gameset. Let's play. Oj. Jag kan inte läsa någonting av vad som står på de här korten. Då får jag inte lägga upp den här videon. Och här är också då, den här lilla pungen, så är det två stycken spelpjäser och en siffertärning. Det står ingen instruktionsbok dock, men det kanske man inte behöver. Det kanske man inte behöver om man ser vad som står på korten. Eller så står det på andra. Let's play. Guide, okej. Man ska lägga korten. Och så kan man välja två varianter, soft och gentle eller hot och spicy. Jag vet vilken jag hade valt. Om slash när, det är alltså då på varje sida så är det hot and spicy och soft and gentle. Okej. Cool down, it's getting too hot. You have to sit out around. Round. Okej. Just det, jag ska ha. Du vet att det blir en väldigt spännande höst. Eller vinter kanske, efter alla dessa 18 plus kalendrar. Okej, vi börjar med ett litet spel. Lucka nummer två. I lucka nummer två. Det var väldigt små grejer i den här kalendern. Till skillnad mot Naughty and Nice. Det här är en fingervibrator, tror jag. Den är för lite. Ja, den är blå. Gud. Oj. Det är en fingervibrator, okej. Det är alltså en, man sätter den på fingret, jag har nageln så jag kan inte få in den hela vägen. Och sen så då ska den hjälpa till och okej, gullig. Hjälpa till med vilken aktivitet du nu ska använda den till. Jag tänker att bara din fantasi sätter stopp. Fråga på det. Lucka nummer tre.
I think this perhaps be a... Oj, så mjuk den var. Jag tror att den här är för bakdörren. Men jag är inte säker. Gud vad den var så här svår att få upp den här. Okej. Det här tror jag definitivt är för bakdörren. Väldigt mjuk. Oj, så roligt jag ska ha. Jag är så ledsen. Någon gång så skulle jag öppna sån här kalender egentligen på typ medlemssidan. Där de inte kanske är lika hårda på att videorna blir nedtagna eller inte. Så att jag kunde säga precis vad jag tycker och tänker. Om saker. Men man måste ju då censurera sina ord så att inte min YouTube-kanal får en strike. Då kanske de tar bort YouTube-kanalen. Jag tänker att ni kanske blir ledsna då. Så jag tänker att vi kanske inte utmanar ödet mer än vad vi redan gör. Åh, lucka nummer 4. Det är väldigt små grejer i den här. Det minns inte jag att det var förra året. Det var det kanske. Men jag... Ja... Jag vet inte. Det känns lite tråkigt. Vad är detta då? Står det på den lilla lappen? Okej. Det här är i alla fall en penisring. Oj, får jag säga det ordet ens? Men alltså du sätter den då runt the shaft så att säga. Oj, det är inte bra. Jag kan inte heller kamouflera orden på engelska. Då fattar YouTube ännu bättre till och med. Men den har då lite textur. Och så ska den då hålla blodflödet under control så att säga. Lucka nummer 5. Där har vi fått lubricant orgasm gel. Och det här är då, det är ordet för att inte heller säga. Det här går redan åt helvete. De kanske inte blir så jättearga, men tillräckligt för att vi inte kan tjäna några pengar på den här videon. Det finns inte en chans i helvetet att man får ha annonser på den här videon i alla fall. Det här är i alla fall Satisfy Lubricant och det här är alltså en sån här gel som ger lite extra värme och tingle. Alla funkar lite olika, men det ska liksom ge en liten sensation på känsliga ställen. Det behöver inte bara vara där nere, det kan vara typ på nips eller så också. Nips, nips. 6. Lite tråkig hittills måste jag säga. Eller? Det här är ett ägg. Den vet jag är enormt populär. Nej, nu gick jag direkt till 9. Ska jag vänta innan jag visar ägget? Jag går och hoppar tillbaka till 8. Jag gör 8. Nej men gud, jag hoppade över 7 också. Åh herregud. Nej men, 6. 7. Nej men, jag var ju på rätt. Det var inte 9, det var ju nummer 6. Det här är alltså ett ägg och det står mer, det står bara ägg bubble och det är alltså en sån här det är alltså för den manliga könsorganet. Det är alltså ett sätt, jag kan inte förklara. Det är en, tänk en silikonstrumpa med textur på insidan. Man häller i lite till exempel så här i sedd ägg, trä på sedd ägg, använder sedd ägg för aktivitet. Otroligt populärt. Bara som vet. Jag älskar att jag inte kan förklara ett skit. Lucka nummer 7. Handcuffs, I think. Jag kan säga direkt att jag tror inte att den här är någon höjdare. Jag tror mer på den större Satisfyer-kalendern då faktiskt. Om jag ska vara ärlig. Det är silikon. Det här är ju då, jag kan inte ta på mig de här tyvärr hela vägen. Jag kan, men jag är en person som får panik tänk om inte jag får av den här. Fast jag vet att det är silikon, jag kan gå och ta en sax och klippa av den. Så är det allt jag kommer tänka på. Jag kommer inte komma ur dem, så jag tänker inte ta på den på händerna. Men ni förstår, jag bara drar över den här, den är mjuk ser ni. Så jag kan dra ner den över händerna. Så kan du handkaffa. Jag gillar de här i silikon bättre, alltså jag gillar tanken på det bättre än typ sån här, ni vet typ metall eller så. Liksom riktiga handcuffs. Så jag slipper då. Var så orolig! Hur orolig kan man vara hörni? Jag är ju en orolig person, det förstår ju ni ju. Okej, lucka nummer 8 då. Väldigt mycket liksom småbös i den här eller? Jag gillar inte det. Och tycker ni är tråkigt med småbös. Än så länge är ju Naughty and Nice mycket bättre än den här. Jag ser inte. Aha, det här tror jag är en, jag kan ju inte läsa de här små, okej, den här är också för bakvägen, står det. Det är som små silikon,
kulor som du stoppar upp, helt enkelt. Jag kan inte beskriva mer än så, men så får ni googla. Men det är alltså en silikontjej. Jag tänker att det där kanske är en bra, det är väl därför det är med en kalender kanske, en bra start om man är intresserad av den delen utav sex och samlevnad. Så tänker jag att det är en bra start, den storleken alltså. 10, kan vi, nej nu håller jag på att fluppa bort 9 igen, herregud. Vi har vårt helg. Här är någonting, typ. Va? Vad håller de på med? Vad är det här? Deluxe bondage tape. Alltså jag har inget problem med, du vet, jag vet inte, piska varandra, tejpa fast varandra, men jag har liksom fått eltejp liksom. Kan man tejpa Fredriks mun när han inte säger något vettigt eller? Kanske. Kanske jag ska spara den till det. Alltså det här är ju så, men det är liksom, hittills så är det väldigt mycket bara småplock. Det är liksom inte så supermycket utav något större värde, om ni förstår. Jag köper ju hellre en Satisfy för de här pengarna då, alltså en renodlad sådan. Det får vi kanske nu då, nej den här är alldeles för lätt för det. En paddle, bara för att jag sa det, om ni vill slåss lite. Slåss låter så brutalt när vi pratar om sexig luring, men om ni vill spänka lite. Det här kan nog göra jävligt ont, om man vill jag säga. Det kan också vara inte så ont. Jävlar vad den där kan göra ont. Den har liksom som en ganska schysst give, så den låter mer än vad den gör ont, men det är väldigt lätt hörni att öppna såna här kalendrar och försöka vara så här. Jag ska inte lägga någon värdering i vad jag gillar eller vad Fredrik gillar. Du vet, inte så superschysst att prata om sin partner sedan 10 år tillbaka på en YouTube-kanal med 20 000 prenumeranter och börja prata om si och så, preferenser och så. Men det är också, ibland så vill jag ju bara säga saker som jag vill berätta. Men jag vet inte riktigt vad Fredrik skulle, vad riktigt vart han drar gränsen, så jag får vara lite mer tyst. Det är väldigt mycket plotter, här har vi mer plotter. Att det har varit något som vibrerar än. I Naughty and Nice hade jag fått 10 som vibrerar hittills. Det här är, what is this little, det här kanske är, nu ska vi se. Alltså jag förstår ju vad det här är. Det slår bara sleeve with recess. Jag kanske är dum nu. Men det är alltså en silikonsliv för ett verktyg som jag tror ni kan gissa. Och det här då? Jag vet inte. Jag vet inte. Jag vet inte. Ni har aldrig sett mig så stand som i de här videorna. Vadå, Margareta vet allt? Ja, inte allt. Lucka nummer 12. Massage ljus tror jag att det här är. Som man värmer, förstår ni? Nu bara gissar jag. Massagekerse, är det ljus? Jag tror att det här är ett sånt här ljus i alla fall. Hur många gånger kan man säga ljus? Jag kanske inte ska öppna den ifall att jag inte ska ha det kvar. Men det är alltså, det är ett ljus, tänk ett värmeljus. Och sen tänder man det, och så oljan blir, det blir olja som man kan massera med. Så är det det. Fan, jag kan inte säga något om preferenser i det här hemmet. Okej. Här har vi nippklämps. Oj, oj, oj. Vad mycket brört det. Det här är alltså clamps with tree chains. Jag bara, okej. Det här är alltså en, vad ska jag demonstrera? Det här är vad det är. Okej. Man kan säkert använda den på mer kreativa sätt. Örhängen kanske? Aj, det är ju aj. På örat gjorde du jätte. Åh, halsband. Aj, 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 aj. Örnen, inte min kink, tydligen. Whatever wax, boo-boo. Jag kan säga direkt att det här är inte min typ av kalender. Alltså, nej, det är inte det. Jag vill ha något lite mer substantial, liksom. De här är inte jättebilliga. Så jag vill ha något lite mer, liksom, ja, jag vill ha något lite mer. Är det tråkigt att säga? Här är en... ja, du. Spring tickler. Är det en... killi killi killi?
ser ut som en lite sånt där lite troll, pentroll. Mm. Frågan är ju om man ska ha den här. Kanske i rumpan. Åh, ni vet ju att jag har sensory. Jag gillar ju allt som är. Jaha. Ja, det är alltså. Det hade inget med sexuellt att göra, men du vet, allt med goda texturer. Den här skulle jag kunna sitta som en fidget toy i tv när jag tittar på tv liksom. Jag vet inte vad det här är. Jag vet inte vad jag ska göra med den här. Och om jag ska vara helt ärlig så vet jag inte om jag vill veta vad det här är. Men jag lever ju mottot allmänt i livet att jag testar allt en gång. Inte riktigt. Inte varm lök till exempel, det testar jag inte. Och en hårig grej i rumpis. I don't know, man. I do not know. Här har vi i alla fall något som vibrerar. Åh, det var väl på tiden. Det här är en silikonvibrator. Och jag ser den lilla kaninörnen. Jag har fått en classic. Oj! Det ser mer ut som en caterpillar. Hmm. Ah. Okej, det här var verkligen budgetvarianten. Är det batteri här i eller det är det? Jag vill se hur mycket det vibrerar. Hohoho! Och vad roligt vi ska ha! Åh, oh, jävlar! Okej, det är alltså, man kan ta i och ur den här lilla då. Det är som det är på riktigt, en liten caterpillar. Mm. Ja, ja. Det finns en värre socker. Jag har ju dock ett krav på vuxenleksaker från mitt håll. Och det kan jag nog säga utan att tala för mycket. Och det är att jag tycker att allt måste vara vattentätt. Eller i alla fall vattenresistent. Om ni tänker då skillnaden är dusch versus bad. Det behöver kanske inte för bad, förstår ni. Men det måste funka med vatten. I någon kapacitet. Och det tror inte jag att den där gör. Den kändes alldeles för flimsig för det. 16. Jag vet inte. Nu har vi en till for the back door. Jag tänker att det här kanske är en bra start. Aha. Oj, jag måste fundera så mycket i de här videorna. Jag måste tänka så himla mycket. Jag vet inte vad ni ser den här bäst någonstans. Men den är ju i alla fall, det är ju ett stopp bak. Det är ju jätteviktigt hörni. När ni håller på med aktiviteter någon annanstans. Där bak. Att det finns ett stopp för att ändetarmen har ju inte, nu ska inte jag säga exakt det rätta termen, ni får googla lite mer om det är så. Men rumpan har inte ett naturligt stopp med andra ord. Om du stoppar upp saker där så kan det bara säga och sen får du inte ut det. Så det är viktigt att det finns ett stopp i liksom på leksakerna. Det är därför många produkter heter någonting med rumpan eller analen och så. Super, super viktigt. Det där kan vara så att det där kan, det som jag berättade nu, det kan vara så att det var det var the last straw från YouTube. Nu tittade de jävlarna där och bara, nej, nu räcker det. Ta bort den här videon. Och jag ber om ursäkt. YouTube, jag sa ingenting med flit. Eller jag menar, jag, this is education, okej? Okay? 17. Där har vi en relaxer för rumpis. Alltså en, det är alltså typ som en, jag vet inte om man ska kalla det en, ja men det är väl en vattenbaserad, inte riktigt ett glidmedel utan det är mer en, ja jag kan inte förklara vad det är. Det är för, det är typ som ett glidmedel fast det är för bakdörren. 18. Nej, alltså gud, nej jag tycker verkligen inte, alltså nu har jag sett tillräckligt. Jag vill inte ens öppna klart den här känner jag. Nej, ja. Jag har sett tillräckligt nu. Jag vill inte ha den här kalendern. Jag vill inte ha den alls faktiskt. Det här är en sån här liten jävla mask ni vet. Den här kanske kan ha till Halloween i och för sig. Mm. Seductress. Ni som har läst Throne of Glass vet ju. Wow. Alltså det där är ju väldigt många människor som tycker att det där är väldigt hett. Jag bara riktigt, det är inte min kink heller ska jag säga. Det är väl okej att berätta vad som inte är min kink. Ni kanske inte ens vill veta vad min kink är förstås. Det är klart att ni vill veta allt.
Sen har vi en massageolja. I love me some massage oil. Och det behöver ju inte ens vara sexuellt överhuvudtaget. Fattar vad gött att få bara en massage ifrån sin partner. Det är livet. Hoppas du tittar på det här, Fredrik. När du kommer hem från sjön och har massage. Jag har ont i ryggen. Jag har ont i axeln. 20. I 20:an så har vi inte kläder. Åh nej! Ni vet ju vad jag känner för kläder, hörni. Det här är Penthouse Devil's Advocate. Okay. Oj, oj. Nu är vi här. Jag vill veta. Nu vill jag veta igen. Vad ska jag ha de här till? Jag kommer ut med en kassler. Alltså jag är en sexy kassler annars, men åh herregud. Om jag skulle komma in i en sån här i vårat sovrum, så skulle ju Fredrik som generellt tror jag tycker att jag är ganska vacker. Han skulle skratta ihjäl sig. Eller ja, kanske inte. Det kanske han inte skulle. Nej, Fredrik är i och för sig inte typen som att det är väldigt mycket hål och väldigt mycket så. Jag vet inte om jag ska vara ärlig vad jag tycker om det där. Jag har mycket svårt att tro att det där är en one size fits all, alltså. Nej, nej. Nej, det är bra. Men gud, vad är det här? Nej. En till penisring. Nu sa jag det ordet igen, nu har jag tydligen no fucks left. Ah, armband. Åh. Oh. Det är som en fidget också. Jaja, oh, jag ska lägga tillbaka den här lilla pusen. Jag vet inte varför jag lägger tillbaka den i påsen, för att jag kommer ändå ta ut den i påsen sen. För att visa efterbilden. Eller sammanlagt liksom, ni fattar. 22. Åh. Oh. Gud, vilken tråkig kalender. Min energinivå bara. Det här är en powerful vibrator. Det var väl på tiden. Oj, det här är också en sån här som är, ni vet, batterier. Jag bara, hallå, vem har batterier hemma då? Jag behöver en som jag kan ladda. Ska jag byta batterier 65 gånger i veckan? Förstår inte sättet för hur ofta Fredrik är borta, eller? Oh, 23. En delay spray. Undrar om den gör ont på karorna. Jag gissar ju då att den här är att man ska spraya den på sedd penis för att få alltså att man inte ska vara lika känslig. Undrar vad den här luktar. Inte ett jävla dritt. Jag undrar det om det funkar. Fett tråkig adventskalender vill jag säga hittills. Skittråkig faktiskt. Whoop, nu är jag på att riva den här helt åt helvete. I lucka nummer 24 så har vi fått, jag trodde vi skulle få en Satisfyer. Alltså en lufttrycksvibrator. Det här kanske är en variant av det. Vi ska se. Det är i alla fall den berömda laddan. Det är en lufttryck, men det är ett hjärta. Det här är alltså en lufttryck här. Vi får se. Måste bara. Vad ska jag, vilken obekväm att hålla i, fast det kanske är, om det är en partner som håller den, förstår du? Det är inte så bra drag i den heller. Undrar om det är för att, oh, den vibrerar också. Undrar om det är, ja men jag undrar om det är mer nice om man, att den är lite så här mindre och lättare typ att ta med sig och så. Men spontant, alltså den här kalendern hörni, något är nice 100 gånger bättre enligt mitt tycke. 110 000 gånger. Jag vet inte exakt vad prisskillnaden är på de här. Men de är ju länkade under videorna så kan ni kika. Ganska tråkig kalender om jag ska vara ärlig. Eller faktiskt väldigt tråkig kalender. Det här är ingenting som jag hade tyckt var speciellt roligt eller spännande. Om jag hade haft den här och öppnat till exempel med min partner under december. Nej, pass. Jag öppnar den stora också direkt. Gör jag. Jag går och öppnar den direkt så ska vi se om den är något bättre. Okej, tack för att du kikade idag.